Nu filmar jag bara så ni vet. Fitta. Fittan. Nickes fula skoter. Snabb. Trött. Vet med din skoter. Jag har inte skoter. Eller det här ingen ska slida koppling. Tobias, tänk efter lite. Nu sitter vi full bil i BMW. Konstigt att inga fjädringen varit. Akta skotaren. Nej, för så. Du ska köra in. Hälfsäkring kommer. Kom här. Vi ska låsa eller då. Har du hälförsäkring på den? Jag vet inte. Det är en åkerförsäkring. Åker då. Jävlar! Bergen snekar min med en dabbel. Det släpper. Bom, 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 bom. Dabben kommer det stadigt chatta va? Fitta singar så jävla Inga mycket. mobbas. Nej, det var ett skämt. Ja, bra. Batt. Flytta på det. Orkar vi det? Trädflyttning. Jag orkar själv. Ja, det måste jag filma. Jag stannar kvar i bilen. Men jag ska bara filma. Filmar de flyttar ett fucking träd. Du ser ändå i den ena rutan. Ja, det. Jävlar, det går. Jag ska till Fögle på tisdag. Why? Så jag har det jävla för fort. Jävlar, det går. Alltså det luktar fortfarande som att någon ska elda ute. Det är du som är fis. Nej, jag fixar det bara. Det är vad de säger. Halloj. Ja. Hej. Telefon? Nej. Nej, jag har inga ringt. Ja, nej. Jo, hej. Usch. Vem var det? Vad ville han då? Han frågade om jag hade ringt, men jag hade inget. Det är ingen idé när han sätter igång fina vrålocker. Jag stänger av stormätaren på blått precis när jag slår på nyckeln. Så har vi 300 visningar på vår video. Den här videon filmar du nu. Typ 280 av dem har vi själv tittat.
Försök.